Bounce. Jag sitter här och fikar lite. Så det blir tjock innan jag hoppar. Nu står jag här ombytt. Jag står vid parkourdelen. Så jag gör lite tricks och sånt. Så får ni kolla på. Igen, nu kommer jag här utan glasögon. Nu blir det lite susmatter, så nu får se lite volter. Tack för att du tittade på den här videon. Glöm inte att lämna like, prenumerera på kanalen och ses i nästa video.